Vill du säga hej? Bäst att rapa innan vi sätter igång videon. Man ska jag få en energidricka? Nej, jag vill att du ska älska mig för den jag är. Nej, men tjena mina små chokladbitar. Hur är det läget med er då? Frågetecken. Måste bara fråga, är jag den enda som fortfarande har mobilen i BH:n? Alltså, jag vill liksom hålla kvar vid den här fjortisperioden. Nej, men alltså, hallå, det är det bästa sättet på att hålla koll var mobilen är. Hallå, har man den där så har man den där. Då vet man var den är. Idag ska jag göra en video där jag ringer massa fans. För att ni vill ha det så I be like, okej, palansen som mina pengar på er, oh my god. Skoja, det vill jag visst. Jag har ingen annan att ringa till, because I have no friends, och ni får bli mina vänner. Love is in the air. Kära Tova, har du klesat bajs runt ögonen eller? Nej, kära vänner, det är bara jag och mitt försök till att göra a smoky eye. Som inte blev så bra, okej? Okay? Så att, vi pratar inte mer om det. Idag har jag fått sån jävla kraft för att varje gång jag fönar mitt huvud. Ja, jag fönar mitt huvud efter att jag tagit foundation. För jag tycker att det ger en stimulation känsla. Och det sitter så mycket på plats. Känner jag, det är bara jag. Så då sjunger jag alltid Fångad av en storm igen. För att jag tycker det är liksom power number one. Och den låten den gammal som jävla kraft och passion i mig, hela mig, så att jag blir helt... Jag är fångad av en storm, en plats för dig. Ingenting kan hindra mig när det blåser i min hjärta. Min ögonplatser och grad! Jag ville bara ge er en, liksom, en verklig illusion av det hela, så ni inte bara föreställer er någonting annat. Så därför så tog jag min kraft och passion till att göra denna videon, because I'm so snäll. Och jag vet att jag inte ska prata engelska, för att det blir bara för jävligt. Så förlåt, sorry. Alltså jag vet att hälften av jag kommer störa sig på min lilla tofsa, blup. But, ja, jag gillar den, jag tycker den var väldigt söt, så därför vill jag ha den. Cute. Så nu sätter vi igång med videon. Jag ska bara skriva liksom på Ask att de ska skriva sina nummer och få se. Jag hoppas någon skriver något nummer så jag inte bara sitter här helt själv och bara mamma vill vara med i min video. Okej, nu skriver vi snabbt. Vi bara tar en random fråga då. Nej, vänta, jag bara skojar. Jag skriver en vanlig fråga till mig själv. At the moment. Nej, jag brukar inte skriva frågor till mig själv, men alltså jag... Alla blir så arga när jag svarar på någon annans fråga. De bara, besvara på det vi frågar, så man bara, men håll käften nu. Snälla, säg att ni skriver nummer. Jag vill inte vara forever alone som sitter här. Okej, okay. Jag uppdaterar hela tiden för att inte missa. Jag ska ta med den första för att den var så snabb och omtänksam. Nej, men sluta nu. Nu, kom igen! Jag tänker inte vänta längre! Skriv då! Alltså när ni så gärna vill ha den här videon så vill ni inte skicka in den. Tova, det har gått en sekund, låt dem andas. Ja, men en like. Ja, men du kan gärna skriva liksom... Nu fick jag ett nummer! Alltså jag har aldrig gjort det, det kommer skitfinsa, vad ska jag ens säga? Snör in fråga här. Jag visste att ni inte kunde motstå mig. Hur gör man nu då? Hur ringer man ens på en telefon? Alltså jag har inte ringt med en telefon på typ så 3 månader. Men hur gör man? Nej, men inte så. Hur ringer man med en telefon? Men alltså driver du med mig? Fan, ringer man? Ska vi se om det funkar nu. Hej! Vad är det? Tova Helgesson. Hej! Hej! Hur mår du då? Jag mår bra! Jo, det är jättebra! Ja, men det är bra! Alltså, jag vet inte riktigt vad jag skulle säga, men ja... Ja, men ja, du får ha det så bra. Detsamma. Hej då. Hej då. Det där var något av det pinsammaste jag har gjort. Kolla, jag skakar. Fan då! Ni skämmer ut mig, okej. Okay. Gud, okej. Okay. Jag kan inte hinna kopiera dem! Jag vill ha någon som blir så här skitklar, ni vet. Nu kommer min bror hem, hoppas jag inte stammar nu för det är lite pinsamt. Okej, nu kör vi. Hej, Ebo! Hej. Oj. Du ska borsta mina tänder. Ja. Ja. Men vad bra att du svarar, gumman. Hallå? Hej, det är Tova. Hej. Hej, hur mår du då? Jag mår bra. Vad bra. Oh my god, det skulle kännas mycket större.
gud, jag vet inte ens vad jag ska säga. Inte jag heller. Ja. Ja, det var väl det. Du har inget du vill säga i videon. Nej, bara att du är jätteduktig på det du gör. Åh, tack så jättemycket. Gud vad glad jag blir. Ja, men du får ha det så jättebra. Va? Du får ha det så jättebra. Tack så jättemycket. Ja, hej då. Varför är det här så pinsamt? Och nu är min mobil lagat upp sig. Nej, men gud vad roligt. Alltså förlåt, jag kollade dit hela tiden, men jag har ingen viewfinder. Eller vad det heter. Så jag har satt ihop den till min data. Så min data blir en viewfinder. Vad snygg jag är. Oj, Ibo, kan jag få det sen? Vänta, jag håller på att göra en video. Du får komma sen. Alltså jag lökar av detta, vad fan. Hej, det är Tova. Hej, det är Tova. Oh my god, hej. Hej. Oh my god, jag kommer börja gråta. Nej, gråt inte så här tyst. Och så fan vad gullig du är, seriöst. Oh my god. Alltså gud vad söt du är. Oh shit, alltså jag måste bara säga att jag älskar dig så mycket. Åh, tack så jättemycket, alltså du anar inte hur mycket det betyder. Oh my god, det är så skitbra, alltså jag kollar på alla dina videos. Alltså min största dröm är typ att träffa dig. Åh, fan vad gulligt, alltså gud. Ja, men alltså det var jättekul att snacka med dig. Ja, det var askul att jag ringde mig. Ja, men du får ha det så jättebra. Ja, detsamma Tova. Ja, hej då! Ja. Alltså jag älskar när folk blir glada, då känner man såhär, nu kommer tårarna! Alltså jag ser ut som ett jävla förövrigt. Gud vad pinsamt om man typ ringer och så bara har de länkat någon annans nummer och den bara, bitch, vad vill du? Ja, men okej, klicka mig, tack! Alltså förlåt, men jag blev så djupt sårad när folk klickar mig. Tova? Hej, det är Tova. Hej! Åh gud vad söt! Jo, jag lovar det, jag. Och jag älskar dig också. Åh, oh, du sa dig. Jag älskar dig, du är så himla flummig. Du är så himla rolig. Jag kan sitta mitt i natten och typ bara skratta. Du ser hela huset bara tror att jag är helt knepigalen. Och bara kommer och bara, vad fan håller du på med? Åh oh, men gud vad glad jag blir, seriöst. Det var jättekul att du svarade. Ja, tack så mycket min linne. Puss, puss, hej då. Jag har lagt dig kallat att svara där. Men Ibbe, lägg av! Sluta störa mig! Hon såg käften! Okej. Vad roligt att du svarar. Det är inte vinter! Sluta snöa in frågor! Hej, det är Tova. Hej. Hej, hur mår du? Jag mår bra, jag älskar dina videos. Åh, tack så jättemycket. Ja, vad ska man säga? Jag vet inte. Alltså choklad. Ja, alltså choklad. Damn. Det var jättekul att ringa med. Detsamma, hej då. Ja, hej då. Hej. Hej. Hej, det är Tova. Jo, jag mår jättebra. Ja. Ja, vill du säga någonting i videon? Jag vet inte. Oh my god. Vad bäst alla vet. Ja, vad gullig du är. Alltså Måns, kan du sluta störa mig för det är fan inte kul? Let's go. Coming,
Sonja. Hej, det är Tova. Oh my god! Hej! Vi är jättedunkigt rätt folk nu. Vill du säga något i videon? Jag vet inte. Jag älskar dig. Jag älskar dig också. Ja. Tack så jättemycket. Jag blir jätteglad. Men du får ha det så jättebra. Det var jättekul att snacka med dig. Ja, du med. Ja, hejdå. Ja. Puss. Oj. Nej, nej gud, jag dissade henne när hon sa puss. Nej, nu kommer jag få ångest. Jag orkar inte mer. Nej, jag kan inte smälta det här. Hur fan kunde jag göra så? Jag kan fan inte smälta det. Nej men nu, för jag är falsk. Jag är så jävla falsk. Jag mår faktiskt stolt över det. Men ring. Nej men nu måste du skriva om allting. Let's go. Jag måste ha högtan också så ni inte tror att jag snackar med mig själv. Och läker att jag har folk som gillar mig. Hallå. Hej, det är Tova. Nej. Jo. Det är fan inte. Jo, jag lovar, det är jag. Ljuger. Nej, alltså jag svär, du kommer se på videon sen, det är jag. Nej, alltså jag skickade nyss. Jag vet, men du kom upp liksom högst upp så jag bara, okej, fan jag måste ringa. Ja, vill du säga? Eller vad sa du? Jag vill se. Vad ska jag säga, va? Nej, jag vet inte, vill du säga något snällt i videon? Ja. Jag vet inte. Säg bara choklad. Okej. Jag vill inte säga något mer. Ja, men det var kul att snacka med dig. Verkligen, jättekul. Ja. Men du får ha det så jättebra. Ja, detsamma. Ja, hej då. Hej. Han verkar lite negativt slut på. Hej då. Man bara, okej, sorry. Min pappa jobbar på Marabou och har tjatat på honom. Och det andra på hans jobb att han ska sponsra dig. Ja, det är bra gumman. Alltså du som ska den frågan. De ska, jag älskar dig. Alltså shit vad jag har lökat. Vad gör ni med mig? Okej, nu ringer någon mig. Hej, det är Tova. Alltså klicka mig en gång. Inte FaceTime. Alltså klickar du mig så ligger du jävligt illa ute. För att jag gråter när folk klickar mig. Jag gråter. Aha, så oh my god, varför går du inte skola? Amma, sök min kök. Det är ingen högtalare. Hur sätter man på högtalare? Jag högtalar på. Oj, hej. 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 Vad fan ska jag säga? Hej, det är Tova. Va? Ja. Va? Vill du säga något eller något sånt? Alltså det här blev typ fett stelt. Ja. Måste ni göra det så pinsamt för mig? Vänta, nu ringer någon. Hej, det är Tova. Ja. Skojar du med mig? Nej, det är jag. Oh my god, jag älskar dig. Jag älskar dig också. Alltså gud, jag älskar dina videos på YouTube. Alltså oh alltid. Gud vad glad jag blir. Oh my god, det kommer att gråta. Nej, gråt inte. Vad sa du? Oh my god, jag älskar dig. Jag älskar dig också. Jag försöker din fel nummer för att koncentrera mig inte. Så svarar en gubbe på hörla, är det? Hej, Jami. Hej, det är Tova. Oh my god! Hur mår du? Oh my god. Det är bra. Vad bra! Oh my god, jag gråter. Nej, sötis. Kommer detta med din video? Ja, vill du säga något speciellt? Jag vet inte, alltså, oh my god, jag är så chockad. Åh, oh, vad gullig du är. Åh, oh, jag älskar dig så mycket. Jag älskar dig också. God, I got to love her. Let's go! Yeah! Ge mig sån energi! Åh, min dotter kommer där. Fan. Kom, slapp. Nej, tappa den. Nej fan, allting bara fuckas. Men vad roligt att ni svarar. Skriver snälla ring mig och sen svarar ni inte. Alltså förstår ni inte att det sårar mitt hjärta. Jag får ju falska förhoppningar här. For we have something you and I. Vad vill du? Vad fan läcker du? Du skrev ditt nummer till mig, Victor. Va? Alltså du läcker inte nu. Jag blev fan här. Du kan inte skämma ut mig i min video. Jag skämmer inte ut dig. Jo, du skrev!
ju. Jag vet. Ja. Du är min största idol. Oh god, alltså gud, vad glad jag blir. Men jag ska med. Ja, okej, tack, hej då. Bara så ni vet, fara Viktor. Kom till 078. Oj, kanske inte ska säga numret liksom. Ah! Ja, okej, men vad roligt. Nu ringer de mig. Vem är det? Det är Tova. Nej. Jo. Hej. Hej. Skojar du? Nej, jag lovar, det är jag. Alltså jag lovar, jag äter fan mer choklad än vad du gör. Nej, det gör du inte. Nej, alltså jag, ja, du kanske äter typ 4 paket mer än mig. Alltså jag menar, alltså jag har inte blivit som dig nu. Ja, men alltså man kan inte motstå choklad. Nej, men min mamma, hon bara, om inte du sitter och köper choklad så får du fan inte. Jag bara, Du bara, fuck my life. Alltså, du är fan starkast i världen, alltså. Åh, tack så jättemycket. Gud vad glad jag blir. Det är faktiskt meningen att du ska bli det. Ja. Ja. Alltså, jag skrev en gång till dig på Kik, men det gick inte så bra. Nej, alltså förlåt. Jag brukar inte svara på Kik. Det är så många som skriver så jag typ hinner inte säga. Alltså, jag förstår det. Vad fan... Alltså, kan jag fatta att jag är 02? Nej, jag tror du var typ 98. Nej. Men ofta är du 02. Ja. Nej, men fan vad kul. Fan vad mogen du är liksom. Alltså så. Alltså jag måste komma... Jag måste bara screenshota ditt nummer. För du verkar så här skitcool. Så jag måste ha kontakt med dig. Skojar du nu? Nej, alltså du måste spamma smsa mig och sånt sen. Så jag minns att smsa dig. För att alltså du verkar fett skön. Så jag måste ha kontakt med dig. Jag älskar dig också. Du får ha det fett. Va? Jag har vänner. Även om du inte har vänner. Jag är din bästa vän. Ja, det är bra. Äntligen har jag en vän. Okej, nu ringer någon. Vilka bra svar. Hello, det är Tova. Hej, det är Vivian. Alltså, vi glömde bara säga en sak. Mm. Om du ska ha ett chokladparty, alltså vi lovar på allt vad vi kommer komma då. Ja, oh my god, alltså det måste ni. Ja, vi lovar. Det kommer bli så fett kul, alltså. Ja. Cuties. Har ett nära på ett nummer. 69. 69. Ta 2 till sen. Förlåt, men det är så kul att ringa er. Välkommen till röstbrödlådan. Tala in ett meddelande efter tonen. Nej, men gud vad synd. Du kan skicka ett sms när du försöker. Information att du har ringt. Nej. Men sluta smsa mig. Ja, hej Amanda. Hej, det är Tova. Oh my god. Hej. Hej. Vill du säga något i videon? Att Alingsås är den coolaste staden som finns. Okej, kom ihåg att Alingsås är den coolaste staden som finns. Jag tar bort svaret så fattar folk att de inte ska ringa mer. Men gud, jag har 95 likes på det. Då förlorade jag 95 likes. Det var ju synd. Nej, vi ringer en sista. Nej, vi ringer en sista. Det gör vi. Okej. Nu hoppas jag att denna är tackfull. Och ja, sen vill snacka med mig. Den sista personen vi ringer idag. Ja, har ingen abonnent. Eller är tillfälligt avstängd. Ja, men driver du med mig eller? Nej, nu vill jag inte ta den sista. Ni är så taskiga. Okej, sista nu. Nu tar jag fan sista. Förlåt, ni är så gulliga. Jag kan sluta prata med er. The last one for this hour. I morgon kurrar den kommer på. Det är chocolate. Hej, det är Tova. Hej, Tova. Hej. Hej! Åh, herregud, du är en sån sjuk förebild. Jag gillar dig jättemycket. Åh, tack så jättemycket. Gud, vad glad jag blir. Har du spelat klart videon, eller? Nej, du var den sista jag skulle ringa, så att... Åh, ja. Åh, men det betyder fett mycket att du ringde. Alltså. Ja, men det är jättekul att höra det. Jag måste säga, för det är jättemånga som skriver nu i efterhand att, så här, att de vill att jag ska ringa och så, men... Åh, nej gud, nu känner jag mig taskig. Okej, det är någonting som händer här. Jag vet inte, det blinkar någon jävla lampknapp eller någonting. Jag vet inte vad som händer, men tack så mycket för att ni kollade på den videon. Jag hoppas ni tyckte den var jätterolig. Och om ni vill ha fler sådana videos, det är bara att säga till. Eller om ni vill att jag ska ringa, det är bara att säga till. Jag kan göra det, eller så ringer ni för att jag vill inte slösa mina pengar. Nej, men bara ring om det är någonting. Alltså gud, vad händer? Jag fattar ingenting. Det är bäst att stänga av det här nu. Vad händer? Jag fattar ingenting. Jag need någonting. Okej, puss. Hej då, ni är bäst. Ska vi pussas lite? Mmm.
Vill du hjälpa mig säga hej då i videon? Ja, absolut. Mm, okej, okay. 1, 2, 3. Hej då! What's going on?